allihopa! Jag bor i Märsta. Märsta ligger i Sigtuna kommun. Sigtuna kommun ligger i Stockholms län. Jag är i Märsta centrum. I Märsta centrum finns många affärer. Det finns klädaffärer. Där kan man köpa kläder. Det finns mataffärer. Där kan man köpa mat. Det finns restauranger och kaféer. På en restaurang kan man äta mat. På ett kafé kan man dricka kaffe. I Märsta centrum finns en vårdcentral. Där kan man få hjälp om man är sjuk. I Märsta centrum finns en bank, Handelsbanken. Det finns en bankomat. Där kan man ta ut pengar. I Märsta centrum finns Systembolaget. Där kan man köpa alkohol. Det finns ett apotek. På apoteket kan man köpa medicin. Det finns ett bibliotek. På biblioteket finns det många böcker. På biblioteket kan man låna böcker och läsa dem hemma. I Märsta centrum finns en kulturskola. Där kan man spela instrument. Där kan man dansa och sjunga. I Märsta centrum finns flera parkeringar. Där kan man parkera sin bil. Det finns också en busshållplats. Du kan åka buss till Märsta centrum och från Märsta centrum. Har du varit i Märsta centrum? Tack för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa film. Hej då!